Tack och varmt tack för inbjudan hit. Fantastiskt roligt att få vara här och imponerande att så många har kravlat sig upp en fredag morgon för att lyssna på detta ämne. Så jag ska prata om cancervården, var är vi på väg? Internationella utblickar, en del blickar över sundet, för där tror jag vi har en hel del att lära i det här ämnet. Regionalt cancercentrum Syd bildades utifrån den svenska cancerstrategi som kom 2009. Man kan säga att Göran Hägglund var en väldigt viktig spelare här. Han tog verkligen ett personligt engagemang i att bilda en, på plats kan man säga, en cancerstrategi. Då inrättades det regionala cancercentrum, och det här är deras ganska häftiga uppgifter. Nämligen att minska risken att insjukna i cancer. Ni ska snart förstå varför det är så svårt. Att öka kvaliteten i cancervården, och det handlar väldigt mycket om att det här är patienternas och de närståendes perspektiv. Förlänga överlevnaden och öka livskvaliteten. Minska skillnader i överlevnadstid och minska skillnader mellan befolkningsgrupper. Har vi skillnader i Sverige? Det borde man ju inte ha med tanke på hur vår hälso- och sjukvård är uppbyggd. Det är faktiskt så att Socialstyrelsen beräknar att 3000 svenska cancerpatienter dör på grund av regionala skillnader i vårt land. Och 1500 på grund av socioekonomiska skillnader. Det är jättestora tal. Så kan vi inte ha det, tycker jag. Regionalt cancercentrum ska jobba enligt 10 kriterier. Det handlar allt ifrån att förebygga cancer till att tidigt upptäcka. Ge bättre psykosocialt stöd, rehabilitering och palliativ vård. Att se på patientens ställning, att stärka patientens ställning. Att öka kunskapsstyrningen, vad betyder det? Det betyder att liksom se på våra kvalitetsresultat och leda och styra efter dem. Och att förbättra den kliniska cancerforskningen. Och allt det här ska jag komma in på och göra några liksom nedslag och säga hur jobbar vi med de här olika sakerna. Vad är nu RCC Syd, eller vad representerar vi? Vi representerar 1,75 miljoner invånare. Det är alltså Region Skåne, Region Halland, landstingen Kronoberg och Blekinge. Och 70% är då, om man ser till invånarantalet, så är 70% Region Skåne. Icke desto mindre måste vi samarbeta med de andra. Jag tror att en god regional samverkan blir väldigt viktigt. Vi har ju ett problem i svensk sjukvård att vi är 21 landsting, var och en med sin vilja kan man säga. Det där är faktiskt lättare i Norge och i Danmark där man har en statligt styrd hälso- och sjukvård. Där kan Sundhedsstyrelsen bestämma. Här är det många som vill vara med och spela. Vi har ett universitetssjukhus, vi har 5 länssjukhus och vi har 7 akut- och närsjukhus som vi liksom ska ha med på banan när vi gör förändringar. Vilka är då RCC Syd? Ja, det är verkligen en kunskapsorganisation. Vi har sekreterare, läkare, statistiker, sjuksköterskor. Vi jobbar väldigt mycket med att ute i hälso- och sjukvården ha det vi kallar regionala processledare. En expert, oftast en läkare, behöver inte vara det. Som liksom täcker ett helt diagnosområde, låt oss säga bröstcancer, i södra sjukvårdsregionen. Och den här regionala experten bildar då lokala grupper. Så här gör vi ett starkt nätverk för att liksom genomföra förändringar på samma gång i hela regionen. Vi har också ansvar för det svenska cancerregistret. Ni vet att ända sedan 1958 så är det så att alla svenskar som får cancer registreras. Och det gör man ju för att hålla koll på cancerincidensen också för att stärka forskningen. Vi har dessutom 27 stycken kvalitetsregister. Så har man opererats eller behandlats för en bröstcancer så finner man alla datum där för när man kom in till hälso- och sjukvården, när det bestämdes hur man skulle behandlas, när man blev opererad och om man fick komplikationer. En guldgruva kan man säga i svensk hälso- och sjukvård som är väldigt lite utnyttjad. Så här har vi mycket att göra. Och så förstås de 10 kriterierna. Nu blickar vi lite grann ut i världen och tittar på hur ser det ut. Vad är risken att drabbas av cancer? Vad är den vanligaste cancerformen? Det här är då kvinnor. Och den här kartan ser ni ganska ensartat lite sådär beige. Och det är bröstcancer. Bröstcancer är den absolut vanligaste kvinnosjukdomen om man ser det över hela världen. Men så ser ni att det finns i Indien, i delar av Afrika, i delar av Sydamerika. Så finns det andra färger, och där är det livmoderhalscancer som är det vanligaste. Även om en kvinna i Afrika så är den vanligaste dödsorsaken en livmoderhalscancer. Vilket kan förebyggas genom kontroller, genom vacciner. Och den här kvinnan som avlider lämnar ju förstås ofta då barn också efter sig. Så det är ett stort problem.
I Kina är det en annan färg, och det är därför att lungcancer är den vanligaste cancerformen att drabbas av i Kina som kvinna. Så att vanligast att drabbas av bröstcancer, och det visste ni nog de flesta av er redan, det är inte bröstcancer som tar flest kvinnoliv, varken i Sverige eller i resten av världen, det är faktiskt lungcancer. En sjukdom som ökar väldigt snabbt och där vi har svårt att hitta bra behandlingar. Hur ser det ut hos män då? Ja, det är två olika färger kan man säga som dominerar. Det är ju då i Nord- och Sydamerika och i Västeuropa kan man säga, Australien också, så är det prostatacancer. Det är mannens vanligaste sjukdom, nästan 10 000 fall i Sverige. Men samma bruna färg när vi nör oss i Östeuropa eller bort i Asien, där lungcancer är vanligare. Sen finns det delar av världen, där, till exempel i Afrika och i Mellanöstern, där levercancer är väldigt vanligt. Det tror man beror på en spor, ett gift som heter aflatoxin, som finns bland annat i torkade jordnötter och bönor och sådär. Så ser det ut om man tittar på världskartan. Cancerbördan ökar enormt i världen. Det handlar till största delen om att vi blir äldre. Sen är det så att i länder som Kenya och Tanzania, där är medelöverlevnaden snart upp i 60 år. Och det innebär att tidigare dog man av andra sjukdomar. Nu dör man ju till exempel inte längre av AIDS, utan man kan leva ett långt liv med HIV. Det betyder att man kan få cancer när man blir äldre. Detta är en enorm global utmaning. Inte minst för att våra nya dyra cancermediciner kostar kanske 50 000 kronor i månaden. I Afrika söder om Sahara så kan en cancerbehandling inte kosta mer än $2 om dagen. Det är vad man har råd med. Så att idag är det 13 miljoner människor räknar man som drabbas av cancer i världen. Det kommer vara 30 miljoner 2030. 70% av dem finns redan i låg- och medelinkomstländer. Och som ni ser då så är det lungcancer, om man slår ihop, det handlar ju nu om att nu slår vi ihop båda könen och då blir lungcancer vanligare. Sen är det bröstcancer. Och prostatacancer kommer inte ens upp på listan över de vanligaste om vi ser det på världsplan. Vad har vi för cancerscenario här i Sydsverige pratar jag om nu. Och då blickar vi framåt 2018 och säger att i våra fyra landsting och regioner så någonstans kring 15-16 000 cancerfall per år. Det är inte en jämnt fördelad ökning. Vi jobbar just nu mycket med att titta på prognoser. Och här ser ni kartorna för malignt melanom, som är den här kraftigt ökande hudcancern som vi har. Och där ser ni att särskilt Halland ligger väldigt högt. Jag tror man kan jobba mycket mer med sådana här prognoser. Tittar man på en svensk karta och mappar upp melanom så ser man hur det rör sig runt kusterna. Och det förstår ni själva vad det beror på. Där skulle vi kunna styra hälso- och sjukvården på ett mycket bättre sätt. Man kan mappa upp lungcancer likadant, och vad är det som sticker ut då? Det är Malmö. Och det är förstås för att andelen rökare är högre där. Man skulle säkerligen också kunna titta inom en stad som Helsingborg och se skillnader. För det är ju så att melanom, det drabbar de socioekonomiskt starka. Rökrelaterad cancer drabbar de socioekonomiskt svaga. Så här finns jättestora skillnader. Och det skulle vi kunna planera och styra sjukvården mycket bättre efter. Vad kan man då göra när det gäller att förebygga cancer? Ja, massor. Det vill säga, för individen blir effekten ganska liten från sitt rökning. Men för samhället kan individen bli väldigt, väldigt stor. Vet ni att det är 16 000 svenska ungdomar som börjar röka varje år? Och det ökar särskilt bland de unga tjejerna. Och den farligaste tiden, det är gymnasietiden. Några börjar redan i 8-9, men de allra flesta så rör det sig mellan 1 och 3 i gymnasiet. Så där kan ni som företagare säkert göra en jätteskillnad och vara med i antirökkampanjer. Vi har ju liksom varit lite slöja när det gäller antirökkampanjer i Sverige. Och detta är ett enormt problem. Livmoderhalscancer, där har vi ju då ett kontrollprogram som är visat väldigt effektivt. Livmoderhalsfrekvensen har sjunkit konstant i Sverige. Nu har vi dessutom ett vaccin. Vi har i Region Skåne bland de högsta deltagande frekvenserna. Båstad ligger väldigt bra till. Och vad tror ni ligger lägst till? Jo, det är till exempel Rosengård i Malmö, där man har kanske en av tre kvinnor. Så här finns det väldigt mycket att göra också. Och hur når man kvinnorna i Rosengård? Eller säkert kvinnor i områden här också. Det gör man kanske inte genom kvällsmottagning, som vi svenskar har enkelt att tänka att kvällsmottagning, då kommer folk. Jo, då kommer vi.
Men då kommer kanske inte de kvinnor som de kommer kanske på en dagsöppen mottagning som ligger nära dem. Så det finns små saker man kan göra för att förändra. Mammografiscreeningen, där har vi deltagande som ligger 85% i Lund och 73% i Malmö. Ganska stora skillnader. Men om man gjorde så i Malmö, att till de kvinnor som inte kom så skickade man en påminnelse, men inte i det där Region Skånes fönsterkuvert, utan i ett handskrivet kuvert, då kom 10% till. För fönsterkuverten, de går direkt till soptunnan, men handskrivna kuvert verkar ju mer spännande. Så det finns ganska enkla saker man kan göra för att få med sig. Nu tänkte jag prata lite grann om hur komplex cancerbehandlingen är på väg att bli. För individer är komplexa, det vet vi alla. Men tumörer, de är faktiskt hela system. Det är ju inte bara tumörceller, utan en tumör, den består ju av kärl och en massa stödjevävnad också. Och frågan är vad det är som är mest effektivt. Om vi ska slå just på tumörcellerna, så har vi traditionellt tänkt. Eller om man kanske ska slå mer på stödjevävnaden, eller kanske på både och. Så här ser en tumör ut, mycket enkelt upptryckt. Det här är en slags tumörlandskap. Det är i stort sett genetiska förändringar, alltså mutationer i gener som orsakar cancer. En tumör, det här är till exempel en bröstcancer, cell, den innehåller 80-90 mutationer. Men vi tror att ungefär 80% av dem där, de är så kallade passagerare. De har uppkommit i en väldigt instabil cell. De är kanske mer att se som skräp som uppkom. Men en sådär kanske 10-15 av dem, de är vad vi kallar förare. De driver processen. Så det är de här 10-15 som vi ska inrikta oss på när det gäller den så kallade målstyrda behandlingen. Nu har vi ju helt nya metoder. Vi kan ju sekvensera hela genomet, hela människans arvsmassa, för några få tusen lappar. Och om bara några få år så kommer det egentligen bara små dosor där man kan mata in ett blodprov, ungefär som en blodsockermätare, och faktiskt sekvensera genomet på några få timmar. Så att det är väldigt lätt att hitta de här mutationerna nu, men det är väldigt svårt att förstå vad det är som driver, hur det hänger samman. Jag ska visa er lite mer av det strax. Behandlingen utvecklas. Man kan fortfarande säga att det är kirurgi som botar flest cancerpatienter. Kirurgin blir finare och finare. Allt fler opereras med robotteknik, laparoskopiskt, alltså med titthålskirurgi. Vårdtiderna kortas ganska dramatiskt. Sen är det cytostatika, alltså cellgifter, och sen är det strålbehandling som också utvecklas. Det går egentligen mot att man förfinar behandlingen. Ökar doserna just där tumören är, minskar biverkningar och doser så att säga, runt om. Jag skulle säga att det är inte så många av framtidens cancerpatienter som kommer se ut sådär. De kommer inte ligga i en säng, färre kommer tappa håret och behöva syrgas som den här kvinnan. Man kommer till en mycket större del kunna vara arbetande, i alla fall av och till. Man kommer leva länge med sin tumör. Cancer är redan för många patienter en kronisk sjukdom. Det innebär ju fördelar, och det ska säga att det är god livskvalitet faktiskt under en tid. Men det innebär ju också en del svårigheter, för det är alltså många, många fler patienter i systemet. Man lever länge med sin sjukdom. Behandlingen 1980, den såg ut så här. Alla lika. Har man bröstcancer så behandlas man på samma sätt. Har man tarmcancer så går man enligt annan modell, men det är liksom paketerat på samma sätt. Idag är vi ungefär här om vi tittar på bröstcancer, eller tarmcancer, eller lungcancer, eller maligna melanom. Vi kan indela tumörerna i ungefär 4 undergrupper, beroende på uttryck av till exempel hormoner eller gener. Och så riktar vi behandlingen mot det. Väldigt snart så kommer vi vara här. Och det är ett budskap till er alla att en cancer är inte den andra lik. En bröstcancer är inte den andra lik. Det finns 200 olika cancerformer. Och om vi då accepterar att bröstcancer kanske finns i 10 olika former, så förstår ni. Det här är en sjukdomsgrupp. I samband med första och andra världskrigen så upptäckte man att kvävesenapsgas som man hade som stridsgas kunde vara effektivt mot tumörceller, framförallt så här lymfomceller, alltså lymfkörtelcancer. Första behandlingen gavs i början av 50-talet till en ung man i New York med just lymfkörtelcancer. Sen har det kommit ett eller två sådana här nya cytostatika under alla år. Sen har vi den här helt nya utvecklingen sedan ett decennium tillbaka, de så kallade målstyrda preparaten. Det är alltså antikroppar eller små molekyler som går in och blockerar direkt i cellen, som då blockerar en specifik signalväg.
Det här är en slags revolution. Det är, i några fall så har det faktiskt totalt förändrat behandlingskoncepten. Till exempel kronisk myeloisk leukemi, en slags kronisk blodsjukdom. Så har man stigit från att ha kanske ett svar hos 20-30% av patienterna till över 90%. I många andra cancerformer så är det mer så att det ökar överlevnaden lite och framförallt förlänger överlevnaden för många patienter. Och när man ska förklara, den här bilden brukar jag använda när jag talar med läkare och förklara, hur fungerar en sån här målstyrd behandling? Jo, då har vi en signalväg och den går via molekyl A, B, C, D, E och så blockerar vi på ytan och så stänger vi av signalvägen och så kan inte cancern växa. Och ja, det förstår alla läkare. Och så är det också. Om man ser det grovt förenklat. För i verkligheten så ser den här signalvägen ut så här. Och då förstår ni att här pågår, vi skrapar bara på ytan. Här pågår så många connex och interaktioner under ytan. Det är nästan ett under att vi faktiskt har haft framgång i kliniken. Det är lite som också att, det som händer då förstås, det är ungefär som Londons tunnelbana. Man är van att ta sig från punkt A till B. Stängs en av så blir det först en kaos, det vill säga att tumörcellen växer inte. Men sen lär man sig kanske att ta en annan bana. Och det betyder att de flesta, även om de här målstyrda behandlingarna fungerar ett tag. Ett tag kan vara några få månader till flera år. Men oftast så kommer tumörcellerna, för de är smarta, runt det här och hittar en annan väg att gå. Så det är en utmaning för framtiden. Hur är det egentligen med svensk cancervård? Den här debatten har ju varit ganska hög, kan man säga. Det började väl lite grann med Seremba, kan man säga, förra sommaren, som hade den här nu public management-debatten kring svensk hälso- och sjukvård generellt. Väldigt bra artiklar ju. Och sen så hade ju SVT en ganska stor satsning. Och ni känner ju säkert igen de här oförsvarligt med långa cancerköer. Det krävs radikala förbättringar av svensk cancervård. Men så säger en del politiker och ledare, bilden av en cancervård i kris är fel. Och då säger andra, här några läkare, oviljan att lyssna är det verkliga hotet. Den där ligger på Dagens Medicin från igår faktiskt. Och det här speglar, det är som vanligt ganska, det finns olika sidor. Jag tycker att det finns otroligt mycket att göra i svensk cancervård. Som alla andra politiker som står och säger att ja, vi har en överlevnad, en cancervård i världsklass. Ja, det kan jag hålla med om. Men på något sätt så är det som att vi har alla pusselbitarna där, men vi saknar en struktur, en organisation. Vi skulle säkert behöva lära en del av personer som er, som är vanliga att strukturera upp det. Jag ska förklara lite vad jag menar. Här har vi Jan, han är en kille från Malmö. Han är själv i konsultbranschen och han har själv ritat det här schemat. Han har en nydiagnostiserad matstrupscancer. Det här är hans kontakter med hälso- och sjukvården de första 20 dagarna. Och det är doktorer och det är telefonsamtal och det är olika remisser som vandrar hit och dit. Och ni förstår att det här, det verkar inte särskilt, man ser liksom inte riktigt flödet här va. Så att när patienterna själva kan rita såna här kartor och vi inte förmår det i hälso- och sjukvården, då förstår man att vi har ett problem. Väntetiden då? Om man frågar politiker eller folk som är läkare också, vad är rimlig väntetid? En vecka, två veckor kanske, lite beroende på vad det gäller. Till exempel en röntgenundersökning. När man har fått röntgenundersökningen, en till två veckor till operation. Man måste förstå att det ska besvaras och det ska planeras operationstider och så vidare. Tittar vi på, det här är väntetiderna vid tarmcancer. Och där har man pratat alltså om när remissen kommer in till patienter som startar behandling efter 6 veckor. Och det är enligt mig helt på gränsen att 6 veckor är okej. Okay. Men man kan kanske tycka att 6 veckor är okej. Okay. Det borde vara 4. Då har Region Skåne satt ett mål på 80%. Och därför har ni en sån här liten linje där. Okej, okay, 80% av patienterna ska nå det här målet. Behandling inom 6 veckor. Och de staplarna som går från vänster till höger, det är egentligen bara de olika åren. 10, 11, 12, 13. Och så tittar man då inom varje färg så kan jag säga att egentligen händer inte mycket mellan åren. Va? Det är några som blir sämre med åren. Det är liksom inte så att det konstant blir bättre. Och då kan man se att jag i Kristianstad så verkar de ju klara det här kan man säga. Ystad också. Men annars så ser det ju bedrövligt ut. Det är liksom inte ens hälften av patienterna i Helsingborg till exempel. Eller på Skånes universitetssjukhus eller Karlskrona. Och framförallt totalt. Som når behandling inom 6 veckor. Det här
här var det som totalt vände upp och ner på allting i Danmark. Att man kunde visa, man tog ett antal patienter med huvudhalscancer. Så fick de ju en röntgen då när man ställde diagnosen. Och sen gjorde man en extra röntgen precis när man startade behandling. Och då kunde man visa att hos hälften av patienterna så hade det tillkommit kanske en ny lymfkörtelmetastas. Eller tumören hade växt ordentligt så att det påverkade chansen för överlevnad. Och det blev en enormt het debatt i Danmark där man sa att cancer är en akut sjukdom. Det är inte okej att vänta 6 veckor. Den debatten har vi ju lite grann haft i Sverige i våras tycker jag på SVT. Även om vi inte vågade komma så långt som att säga att det är akut. Så vad danskarna har gjort är att de har sytt ihop det här. De har så kallade pakkeförlöp. 30 stycken finns det. Så kommer man in med något slags alarmsymptom till vilken distriktsläkare som helst i Danmark. Så kan distriktsläkaren lyfta på luren och ringa och säga att här är en patient med misstänkt, låt säga, tarmcancer. Pakkeförlöp. Och det betyder utredning till behandling 4 veckor. Från den dag man sitter hos distriktsläkaren räknas det. Norge gör likadant. De har 20 stycken så kallade standardvårdplaner. Där ska det gå 20 dagar. Det är ganska tufft från det att man söker kanske på Västlandet ut till man ska in på behandling i Bergen så ska det klaras på 20 dagar. Och detta är vad vi tycker att man ska göra i Sverige också. Att införa en sån här standardplan, ett idealförlopp. Så här ska det kunna gå att göra. Och här har jag ritat upp. Det här är inget liksom rocket science, utan det här är bara ett enkelt flödesschema. Det här är exemplet tarmcancer. Har man tarmcancer ska man göra en kikarundersökning av tarmen och en röntgen. Det är ungefär det. Och det kan man sätta, om man ska givetvis kliniskt undersöka, så det kan man sätta samma del som tar enkelt schema och säga att det här ska man kunna uppnå från man kommer in på, låt oss säga, Helsingborgs lasarett till man behandlas med cytostatika eller operation eller vad det kan vara på 4 veckor. Så att det här låter ju alldeles självklart och enkelt och det tycker jag också på ett sätt att det är. Men ni kan ju förstå att vi möter några hinder på vägen. Så att, men det här ska vi igång med att jobba så intensivt som det går efter sommaren. Sen så är det mycket debatt i Sverige också med arbetsfördelning. Peniscancer är en förfärligt ovanlig sjukdom och det är bra det. Det är 140 män i Sverige som drabbas varje år. Tidigare så har de 140 männen opererats på 70 kliniker. Då kan ni räkna ut liksom hur duktiga våra svenska kirurger är på peniscancer. Så att om ni känner någon som blir drabbad av detta så kan ni ju bara titta på den här bilden och förstå var ska ni rekommendera behandling. Nu har vi faktiskt städat upp i det här. Så det är sånt som regionalt cancercentrum gör. Så det här är inte okej, mina vänner. Ni kan inte hålla på att operera. Det här är dessutom 2 års data. Så ni måste dela det med 2, va? Så Helsingborg verkar vara ett fall varannat år. Men då är det ju så att då kanske de skickas till Malmö. Och ligger i den stapeln där. Så peniscancer, det ska opereras. Förslag på 2 eller 3 ställen i landet. Möjligen blir Malmö ett sånt ställe. Jag tror det. Men det är också möjligt att Malmö inte riktigt kommer nå upp i nationell konkurrens. Och att man faktiskt rekommenderar patienterna att få sin kirurgi. Till exempel i Stockholm eller Örebro. Så det är den typen av städningar vi håller på med. Och vi är igång med fler sjukdomar också som kommer liksom. Detta innebär ju för patienten, nu kommer du säga att detta är dåligt. Ni kan inte få behandling i Helsingborg. Ni kan få hela behandlingen i Helsingborg utom just kirurgin. Och ni vill inte ha, ni som är med, ni vill inte ha peniscancerkirurgi på ett ställe där man gör så få. Det här kan också vara skillnaden mellan att kunna göra en så kallad organbesparande kirurgi. Så att man sen så här har penis kvar eller att man behöver amputera. Rehabilitering också under utnyttjat område. Den här ska ni inte läsa i detalj utan bara tänka på att rehabilitering är en pyramid. De allra flesta patienter kan klaras i den vanliga hälso- och sjukvården. Men vi gör alldeles för lite rehabilitering idag. Vi tittar på patienterna efter behandlingen är klar och säger, blev det någon skada? Behöver vi åtgärda något? Blev det inte så att du kunde komma tillbaka till arbetslivet? Istället för att liksom från början säga att okej, hur kan vi hjälpa den här patienten? Lena till exempel, 43 år. Hon spelar normalt sett tennis 3 gånger i veckan. Vi vet att det är jättebra med fysisk aktivitet under cancerbehandling. Alltså, man får ju anpassa sig till den nivå man kan, men det är viktigt. Det finns ingen möjlighet att träna under cancerbehandling. Det ska det självklart göra. Och det är väldigt få, det är liksom isbergs eller pyramidens topp, som har väldigt avancerade behov och som behöver extra hjälp. Sen är det ju det här med den palliativa vården och man kan ju ställa sig frågan, har det högsta prioritet i Sverige idag att dö?
Vi vet ju alla att det ska vi göra. Och det vore ju väldigt trevligt om man känner sig prioriterad även i den situationen. Här är två av mina patienter. Levi, 61 år. Han har en tarmcancer, betyder det där. Han har fått cytostatika behandling i 3 år. Det var precis det jag beskrev innan. Han kom till hospice och där dog han efter 3 dagar. Vad tror ni att Levi och hans familj fick för relation till hospice? Eller till det palliativa teamet som har superkunskaper om hur man liksom smärtlindrar, hur man symptomlindrar, hur man kan fysiskt aktivera svårt sjuka patienter. Vi måste sätta in de här insatserna mycket tidigare. Sen har vi Gunnar, 55 år. Han har en sån här okänd primärtumör, en väldigt snabb progress, en väldigt snabb sjukdom där det inte fanns så mycket att göra. Han ville bara en sak, han ville dö hemma på sin gård utanför Brösarp. Det var omöjligt att få en sjukhussäng dit. Och han dog på sjukhuset i Ystad. Det är liksom små saker som kan göra cancervården i Sverige mycket bättre. Men det handlar, och sjukhussängen fanns ju där. Men det fanns kanske inte den vaktmästare som skulle liksom, och den bil som skulle flytta sjukhussängen till Brösarp. Så vi jobbar just nu med att ta fram en regional cancerplan för södra Sverige. Det handlar ju om att göra bästa nytta av de resurser vi har. Det ska vara evidensbaserade strategier för allt från hur man upptäcker till hur man liksom rehabiliterar, pallierar och forskningen. Och om jag ska ge som avslutning här bara några nyckelgrejer. Vad är det vi behöver göra i svensk cancervård? Kontaktsjuksköterskor, ja det har vi fått in. Vi behöver få fler. Det är en spindel i nätet för patienterna. En person som koordinerar väntetider, som känner till rehabiliteringsmöjligheter, som kan hänvisa till det palliativa teamet. Palliativ kanske man hellre skulle kalla understödjande, för att om man är ett palliativt team, alltså palliativ associerar vi med dö snart, men många cancerpatienter kanske ska vara i det palliativet i flera år, så då blir det inte så snart kan man säga. Kontaktsjuksköterska, de finns, men det behöver bli ännu fler. Den här standardplanen, blicka på Danmark, titta på Norge, gör som dem, behöver inte uppfinna hjulet på nytt, se till att våra sydsvenska cancerpatienter kan få behandling start inom 4 veckor. Det är i alla fall min mission. Jag tycker att det finns alla anledningar att gå den vägen. Tidig palliativ vård, eller kanske kallade understödjande behandling för patienterna, för närstående och rehabilitering har jag sagt. Och sen det här med att forskning behöver vi också givetvis stärka. Kliniska studier är den enda vägen framåt att lära oss nytt och få tillgång till nya läkemedel. Idag ingår 1 av 10 i en klinisk studie. Det borde vara minst 1 av 3. Det var vad jag tänkte säga. Tack. Jag har själv jobbat som chef och ledare i över 25 år och jobbat i vård och omsorg i en massa år också. Sen har jag också jobbat som vd för ett elektronikföretag och i byggprojekt och så vidare. Så jag har sett en mängd olika arbetsplatser och hur det fungerar. Idag så driver jag 2 stycken verksamheter. Dels så driver jag mitt eget företag, Giraffa AB, där jag jobbar som projektledare och hyr ut mig själv emellanåt. Men det ska jag inte berätta om nu, utan nu ska jag berätta om den sociala innovationen, Cancerkompisar, föreningen som jag startade tillsammans med mina barn. Jag ska börja med att visa en film på 2 minuter som berättar precis om bakgrunden varför jag står här idag. Hej, jag heter Inga Lill. För 10 år sedan så var jag lyckligt gift med Björn. Vi hade träffats mitt i livet och blev jätteförälskade i varandra. Och ganska snabbt så flyttade vi ihop. Med hans barn och med mina barn, och livet bara rullade på. Sen hände det som jag aldrig trodde skulle hända mig. Cancern kom in i våra liv. Och Björn fick reda på att han hade bara 3 månader kvar att leva. 3 månader som blev 10 långa, hemska månader innan han dog hemma i vardagsrummet. Jag önskade flera gånger att han skulle dö. Det kändes så förbjudet att tänka så. Men det var så svårt att se honom bli mager och må dåligt. Jag vågade aldrig berätta om det här för någon. En dag när jag var hos kuratorn så frågade jag henne om hon inte hade någon som var som jag. Någon som också hade en man hemma som var svårt sjuk. Ett par dagar senare så ringde Gertrud till mig.
Det var som att vinna på lotto. Vi kunde prata med varandra, för vi förstod varandra. Hon förstod mig och jag förstod henne. Vi behövde inte förklara någonting för varandra. Och vi kunde stötta varandra. Och det här var början på Cancerkompisar. Cancerkompisar är en ideell förening som jag startade tillsammans med mina barn. Vi hjälper anhöriga till cancerdrabbade att få någon att prata med. Någon som är i samma situation, som kan stötta varandra. Idag så mår jag bra. Jag sover fortfarande lite dåligt på nätterna. Men vet du att idag finns det forskning som visar att om du är anhörig till cancerdrabbad så löper du 25% större risk att bli sjuk i andra sjukdomar på grund av den stress du lever under. Vi tror att en cancerkompis kan hjälpa. Den här föreningen startades för 1,5 år sedan. Och det vi gör rent konkret är att vi matchar samman anhöriga med andra anhöriga. Och det gör vi helt manuellt. Det finns ett formulär på vår hemsida, cancerkompisar.se, där du fyller i vem du vill prata med. Och ofta är det så att man vill prata med någon som har samma relation till cancer. Jag pratade med Gertrud som också hade en man. Har man en syskon så vill man prata med ett annat syskon. Det har vi sett under den här tiden. Behövs vi, kan man undra. Så här kan det se ut på en av de slutna grupperna vi har, samtalsgrupper på Facebook. Det här är sånt som skrivs mitt på natten. Och då tänker man, är det så här det ser ut i välfärdssverige? Så här har många anhöriga idag och så här hade även jag det. Jag blev projektledaren för Björns sjukdom, precis som MEF berättar den här bilden. Allt som skulle hållas reda på. Och jag tog på mig den här rollen utan att egentligen ifrågasätta så mycket. Det som hände det var att jag och Björn vi började leva parallella liv. Han hade fullt upp med sjukdomen. Han gjorde en bucket list. Har ni sett filmen? Han skulle köpa den där BMW:n han aldrig hade hunnit göra. Han blev 50 år gammal. Och han ville vi skulle gifta oss. Och sen skulle han bygga utedass på sommarstugan. Och jag bara hade den andra livet. Där jag bara tänkte, hur ska jag klara mig utan honom när han dör? Vem ska pussa på mig? Vem ska stå på min sida? Jag och Gertrud, vi kunde prata i telefon. Men vi hann aldrig träffas. För vi hade fullt upp både hon och jag. Det här var Björn. När han fick reda på att han inte skulle överleva, det var på sjukhuset. Jag satt på sängkanten och då böjde han sig fram mot mig och tog mina händer så sa han, du, nu måste vi gifta oss. Och då sa jag ja, men jag tänkte inom mig, nej, varför det? Det är banne men inte lönt, han ska ju ändå dö. Men det vågade jag inte säga till honom. Och det kändes så förbjudet. Det var min absolut första förbjudna tanke. Nu så här efteråt vet jag att jag var ju bara mänsklig. Man kan ju säga att jag kom lindrigt undan. Många lever ju kanske det här parallella livet som anhörig kanske under flera års tid. Björn han dog efter 10 månader. Men jag hann ändå bränna ut mig ganska rejält. Och sen kunde jag träffa Gertrud äntligen. Hennes man dog några månader tidigare. Och då var ju 10 år sedan cancer ännu mer tabu än det idag. Och när jag då skulle presentera Gertrud för mina vänner, då visste jag inte riktigt vad jag skulle säga, så sa jag, det här är Gertrud, det är min cancerkompis. Alltså det bara blev så. Sen gick det 10 år. Jag har väldigt innovativa och kreativa barn som jobbar både med IT, som IT-strateger och som marknadsförare. Så säger mina barn till mig en dag, du mamma ska vi inte skriva en bok om det här som hände? Du skrev ju ändå ganska mycket dagbok under den här tiden. Nej, jag vill inte skriva någon bok, sa jag. Ja, men vi hjälper dig. Men berätta för oss, vad var det som var det viktigaste för dig under tiden? Och det var ganska enkelt att säga, under den tiden Björn var sjuk. Det var Gertrud. Jaha, var det din cancerkompis, säger de då unisont. Då tycker jag vi ska göra det. Vad ska vi göra? Jo, men vi hjälper andra som också vill ha en cancerkompis. Nej, men det behövs väl inte, hur ska det gå till? Ja, men hallå mamma, internet, hur svårt kan det vara? Och sen rullade det på. Och många mår ju dåligt på nätterna.
Och då har vi nu fått hjälp på vägen av väldigt många. Vi har under det här dryga 1,5 året byggt ett advisory board, så vi har personer som hjälper oss med det vi inte själva kan, som har hjälpt oss bland annat med att söka pengar. Och vi har hittat de här orden: vi ger stöd, tröst och hopp. Om en av tre får cancer så kan man ju själv ganska snabbt räkna ut hur många anhöriga det finns runt omkring. Jag vet inte om man kan säga att det finns över 1 miljon i Sverige, jag vet inte. Vi började i alla fall söka pengar och fick nej, vi fick nej, vi fick nej, vi fick nej. För vi tänkte, vi vill ju jobba med detta. För vi tänkte så här, det här måste ju vara en rättighet för alla anhöriga att få en bättre livskvalitet. Men den tionde gången då fick vi ja. Då fick vi 95 500 kronor ifrån Sparbankstiftelsen Öresund för att göra en cancerkompisdag som man ska kunna träffas. För det här är en nationell förening. Och sen den tionde gången så vände allting. Så här stod det i Sydsvenskan när regionstyrelsen hade tagit ett beslut att cancerkompisar, och nu blir jag nästan rörd, fick 1,7 miljoner för att vi ska kunna jobba med detta i 2 år. Och det är så. Därför måste jag säga att marknadsföreningen var verkligen steget före, för när jag blev bokad till detta tillsammans med MEF, därför det är nämligen MEF som är chef för RCC Syd som är vår samverkanspartner i detta projektet. Vi hade aldrig fått pengar om vi inte hade haft ert stöd i ryggen, så det känns helt fantastiskt. Jag är själv också ute och pratar för arbetsgivare, ska jag avrunda här, och berättar om min resa. Jag har suttit på bägge stolarna, haft svåra frågor, och nu har jag suttit på anhörigstolen. Vad kan jag förmedla? Jag har ganska mycket jag kan berätta om. Jag är ute och föreläser, skräddarsyr workshops av olika slag. Om jag ska ge ett enda tips, om ni har någon i er närhet som är anhörig, ta bara det här att gör överenskommelser om hur ni ska prata med varandra. För ni vet hur det är om man får reda på något tråkigt. Går det för lång tid, nu är det inte lönt att höra av sig. Så fort ni får reda på att någon har ett tråkigt besked i familjen, fråga, hur ska du och jag prata? Ska vi smsa? Ska jag ringa? Men det är ni som står utanför och som är friska. Det är ni som måste ta initiativet. Vi är också ute och jobbar med att hitta sponsorer eller företagskompisar som vi väljer att kalla det för. Gå in och gilla oss på Facebook. Det vi ska göra nu med de här pengarna är att vi ska kartlägga ungas och barns behov. Barn och ungas behov. Vad är det för behov man behöver? Vad är det för stöd man behöver? Så vi ska bygga en community så att den kan vara tillgänglig för alla. En säker zon. Och det ska vi göra tillsammans med RCC Syd. Tack för att vi fick komma.